Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller på i Johannes 6 och kommer fram till vers 28. Då sa de till honom, vad ska vi göra så att vi kan utföra Guds verk? Och det här verk, det är alltså ergon som är grundordet. Så om ni tänker på var ergonomi kommer ifrån, så har du det i det här grundordet. Jesus svarade och sa till dem, detta är Guds verk. Så nu kommer han att säga vad som är Guds verk. Att ni tror på honom som han har sänt. Alltså, att göra Guds verk är att tro på Jesus. Då säger de till honom, vad gör du då för tecken så att vi kan se det och tro? Vad kan du utföra? Våra fäder åt manna i öknen, som det står skrivet, han gav dem bröd från himlen att äta. Då sa Jesus till dem, och kommer det här kraftuttrycket igen, sannerligen, sannerligen säger jag, Moses gav er inte bröd från himlen, utan min fader ger er det sanna brödet från himlen. För Guds bröd är han som kommer ner från himlen och ger kosmos eller systemet liv. Då sa de till honom, Herre, ge oss alltid detta bröd. Och nu tänker de fortfarande på den mat som han gav dem. Men det är inte alls vad han pratar om. Och Jesus sa till dem, jag är livets bröd. Den som kommer till mig ska aldrig hungra. Och den som tror på mig ska aldrig törsta. Och det här kommer vi att spinna vidare på de närmaste dagarna. Tack så mycket.